that's life. Now what all the people say, you're riding high in April, shut down in May. But I know I'm gonna change that tune when I'm back on top in June. I said that's life, and it's funny it may seem. Some people get a kick stomping on a dream, but I don't let it get me down. 'Cause this final world, it keeps spinning around. I've been a puppet, a pauper, a pirate, a poet, a fool and a king. I've been up and down and over and out. I know one thing, each time I find myself laying flat on my face, I'll just pick myself up and get back in the race. That's life. Yeah, people, I can't deny it. Sometimes I thought of quitting, baby, but my heart ain't gonna buy it. And if I didn't drink, it was worth wasting a try. I jumped on a big bird and then I fly. I've been a puppet, a pauper, a pirate, a poet, a pawn and a king. I've been up and down and over and out. I know one thing, each time I find myself laying flat on my face, I just pick myself up and get back in the race. That's life. Yeah, people, I can't deny it. Sometimes I thought of quitting, baby, but my heart ain't gonna buy it. And if there's nothing shaking, come this new life, I'm gonna roll myself up in a big ball and die. My. Varmt välkomna till källaren, Göran Engman och Per Wikström. Trevligt, trevligt att ha er här. Det där var titellåten till den föreställning som ni skulle ha premiär på igår. Ja, That's Life. That's Life, ja. Det är ju passande, That's Life. Ja. Var det en tanke att den heter så för att det inte kanske skulle bli premiär? Ja, jag tänker så. Kanske var osökt en tanke. Ja. Men vad är det för föreställning? Musikalisk föreställning, ett försök till livsbiografi på 60 minuter med musik och kärlek, ja, så där som jag är, det handlar om mitt liv, men man kan ju säga en del av mitt liv, det är bäst att säga så, för att man kan säga att det är mitt liv. Men vi går från början till nu. Det är ju, för ditt liv är svårt att få med på 60 minuter, det förstår vi. Men det handlar om, det är kärlek och det är teatern. Och sen kan man väl säga att det är underskrift så här, alltså gift med jobbet. Mm-hmm. Den där klassiska. Mm-hmm. Är du det? Ja, jag är det. Det är du? Ja, det sociala har tagit fruktansvärt mycket stryk. Alltså. Mm-hmm. Men som jag säger i föreställningen, så har jag har försökt titta in i mina barns ögon och gett kärlek. Då jag har kommit åt liksom så där, och fått kärlek tillbaka. Mm-hmm. Så nu finns det kvar. Annars så hade jag varit ensam. Mm, men det har funkat de gångerna, så att de har stått ut de gångerna. Jag gav väl tillräckligt med kärlek då. Men jobbet har varit mitt allt. Ända så jag nästan kunde gå. När jag var från 6 år, det är verkligen så. Först då jag gick över en scen när jag var 6 år. Sen har jag varit fullständigt absorberad av teater och musik. Mm. Det är allt, mer än familj, mer än allt annat. Ja, mer än allt annat, faktiskt. Det är så. Ja, så är det. Jag älskar mina barn och så. Alltså, det är som det är. Mm. Man, jag menar. Men och nu närmar du dig ändå pension då. Hur, om du, alltså det är skilsmässa då på gång från jobbet, eller? Ja, exakt. Alltså. Ja. Jag går och tänker på det. Jag, än så länge har jag ingen ångest, för att det rullar på fortfarande. Mm. Och jag är behövd än så länge, men jag ser fram, alltså den där, om det plötsligt skulle vara en tvärnit. Då vet jag inte. Vad gör Göran Engman då?
Alltså det är, jag älskar ju landet. Mm. Jag gräver mycket, jag gör mycket på landet, på huset. Vi har lagt om alla tak och sånt där. Så jag tycker jobba med händerna och kroppen och sådär. Det är väldigt mycket sånt. Mm. Men jag är alltså scenen. Så fort jag kommer på en scen, då är jag hemma. Vad är det med det där? Ja, visst är det verkligen? Ja, det är ju något helt otroligt verkligt. Alltså. Ja, jag tycker det är så konstigt. För att det kan vara hur fladdrigt som helst och hitta det, men på scenen. Så där kommer du att vara kvar så länge du får? Absolut. Ja. Och du, om du nu har liksom 500 uppsättningar, det måste finnas en del. Om du ska plocka ut några så här specifika minnen eller små anekdoter eller händelser. Det har ju hänt hur mycket som helst. Men när du frågar den frågan, då är det är tvärstopp. Det är i skolan sa de alltid, ett gånger ett. Det kan jag berätta för dig. Ja. Vi är på en teater i Uppsala, på Stadsteatern där. Och det blir ju så att de ser oss i föreställning efter föreställning efter föreställning. Så det är klart att alla kan inte gå omkring och älska Göran Engman. Ja. Och älska oss allihop. Så att, men vi gjorde där, det var 1000 och en natt. Och där satt en kille och han tjej, medelålders sådär. Så jag satt och tittade framåt och så tittade de upp när jag kom sådär. Och så vet jag, han tittade upp på mig, en sån här timing, tittade upp och så tittade han framåt igen. Och sen tittade han till igen och så sa han till sin tjej, nej inte han nu igen. Ja, det och sen tog jag känsledigt. Är det sant? Ja, jag tog känsledigt sen. Vi ser vilken makt kritiken har i oss. Ja. Så att så där händer ju det händer hela tiden saker naturligtvis. Så det är tyck och smak också. Ja, och du har jobbat med alla förstås? Ja. Mm. Jag har jobbat så jättemycket. Men det är i minnen och sånt där som man har mest, alltså Allan Edwall är den som bara in i mitt hjärta. Favorit. Ja. Han lärde mig så mycket. Mm. Och så sa han, ta det inte så allvarligt. Det är ändå bara en fjärt i universum. jag älskar honom. Så han är var otroligt. Otroligt fantastiskt på det vis. Du har gjort en massa olika grejer. Jag kikade lite hastigt. Den här hittar jag från Görans julshow. Kolla här för att se. Bra drag. Det var julshow på Stadsteatern här. Ja, det var jätteroligt att få springa ut över hela lokalen. Hela orkester, stor kör. Ja. Fullt. Bra många år. Jag gjorde en julshow, men bra många år. Just det. I olika variationer. Men just det här med kör och orkester och få stråkar. Vilken lyx. Här hittar jag en annan grej också från Stadsteatern. Nu är det Sinatras värld. To the moon, let me sway among the stars, let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. Get out of here. Det jag älskar de där grejerna, jag försökte ta efter det, för det var på den tiden då var ju grabbarna de skrattade ju inte som vi gör nu för tiden. Vi är mjukisar när man säger såhär, såhär. Utan då skrattar man som Sinatra. Get out of here! Och sen har vi ju en figur som har hängt efter dig, förstås i väldigt länge. Det är nämligen här, har vi det längst till höger. Det är Sören, Sören Rapp i Skärgårdsdoktorn. Ja. Är han välsignelse eller är han förbannelse? Nej, han är välsignelse. Han är det? Ja. Det är inte som Tjorven liksom? Nej. Det är min kompis från scenskolan. Jaha. Pratar mycket om det där. Det är svårt alltså. Men Sören har jag fått leva. Jag lever fortfarande. Och det som jag är väldigt glad över, det är ungdomarna som kommer nu. Och så säger hon, men gud! Jag har ju vuxit upp med dig. Ja. Fattar du vad jag betyder? Och då smälter jag. Alltså. Ja. Roligt, märkligt. Alltså. Per, har du någonting att tillägga om That's Life-föreställningen? Nej, inte mer än att det är väldigt kul. Alltså, så även om vi inte får spela någonting nu så har vi haft väldigt kul på vägen. Han har ju levt ett innehållsrikt liv. Mm. Och det är alltid kul. Varje dag så får man höra något nytt. Alltså,
i det här jobbet, det är många man har träffat i jobb, man är musiker och man har jobbat med orkester och allting. Men det här det var ett magiskt att jobba med Per. Alltså det, också, det måste man verkligen ösa på. Alltså det är en lycka sådär. Och arbeta med någon som är så genuin musik, alltså musikalisk, och som är så positiv. Otroligt, det är en ynnest. Bra Per! Yes! Där. Hedras den som hedras bör. Men hörru, ni skulle ju avsluta med någonting ur föreställningen också. Det var titellåten med det först. Vad blir det nu? Always on my mind. Ja, trevligt. Och den bygger lite på, jag kan bara säga, den bygger på det, just det, always on my mind. Allt man skulle kunna ha gjort, alla de där man skulle kunna kramat, vad man skulle kunna ha sagt, men man hann aldrig. Då tackar vi så mycket för att ni kom, och så får vi höra Always on my mind. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I make you feel second best, girl, I'm sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me, please, won't you tell me that your sweet love hasn't gone? Satisfied, I'll keep you satisfied. Little things I should have said and done, I just never took the time.